Noel Milleskog, några dagar innan jul så skrev du ett nytt avtal till och med 2023 och flyttas upp i A-truppen. Yes. Hur har dina tankar gått? Det är klart det är jättekul att komma upp på riktigt här uppe i A-laget. Jag har varit uppe en del under 2020 och tränat och spelat lite matcher och sånt där. Så jag känner grabbarna liksom och sånt där. Men det är skönt att vara uppe liksom. Klart att det är på riktigt nu liksom. Du är inne på det, du var ju med bland annat till Marbella förra året på träningslägret och sådär. Ja. Vad var det som gjorde att det kanske inte blev ett kliv upp redan då? Det var väl, jag gick ju från U17-truppen då. Jag var ju direkt från U17 upp till A-laget. Så det är klart det är en inkörningsperiod. Det är ett steg uppåt både i fotbollskvalitet men också runt socialt och sånt här. Så det är inte bara. Så det kan ha varit det. Men sen känner jag själv att jag kanske inte var riktigt. Jag blev mer mogen liksom nu på senaste halvåret, både rent personligt och fotbollsmässigt. Så att det kändes bra nu att jag fick ett år liksom att köra in mig i A-laget liksom och sånt där. Så det. Hur har din dialog med Axel varit? Den har varit jättebra under hela året. Även fast jag var en akademispelare så var mellan mig, Rickard och Axel har dialogen varit jättebra och jag trivs jättemycket i den sits jag varit med när jag både var i akademin och i A-laget och sånt där, så det funkar perfekt. Apropå akademin då, ni hade ju en väldigt bra höst i alla fall. P19 allsvenskan. Du stod för 14 mål på 12 matcher tror jag. Hur var ditt 2020? Mitt 2020, det var ett väldigt annorlunda år för mig också som individuellt liksom, att serien blev uppskjuten 2 månader, en lång försäsong. Men till slut blev det väldigt bra, som du sa där med målen. Men inte bara mål, utan att jag kände mig liksom, vi hade ett bra lag. Vi klickade bra på planen. Det kändes ovanligt att vi kunde liksom, vi spelade 2-2 mot serieledaren och Djurgården här. Och att vi var inte nöjda med det. Det är ett exempel som jag har tagit upp innan, att det är inte som vanligt när man spelar ÖSK liksom, att man är nöjd med, eller att man är missnöjd med 2-2 på serieledarna. Så liksom det var liksom ett exempel på att det var en väldigt bra säsong. Och sen att det klickade bra, jag hade förtroende av Rickard, tränare nu 19. Att han, ja, jag känner förtroende och då klickar det ofta och då lyckades jag smälla in 12 bollar, eller 14 bollar på 12 matcher. Så det. Din position då? Det råder ju lite osäkerheter bland supportrarna har jag hört. Några ser det som mittfältare, någon ser det mer som en anfallare. Vad skulle du säga själv? Jag är nästan hela tiden i mina ungdomsår varit som en mer renodlad ytter. Kanske ibland går in lite i banan. Sen har jag också spelat central mittfältare. Men sen nu det här senaste året gick jag upp som nia, renodlad anfallare. Och det gick ovanligt bra tycker jag. Och ja, så jag kan spela ganska flexibel där uppe på de offensiva positionerna. Kan spela både anfallare, ytter, vänster också går bra, men jag föredrar i höger. Men de är en offensiv mittfält eller en nia. Så jag skulle säga att jag är en poängspelare. Kvick och en bra vänsterfot framförallt. Så att vika in från höger då, som jag ofta gjort. Och sen skjuta, utmana en mot en och sånt där. Så en poängspelare. Har du några spelare i A-truppen som du ser upp till eller tar lite extra inspiration från? Det är många man inspireras av, som de äldre med erfarenhet, Daje, Nordin. Men om man ska se till min position så är det väl som är lik min spelartyp är Jake och Broberg är speciella som man liksom kan titta extra på eftersom de har liknande egenskaper och spelartyp som mig liksom. Det är klart det är en jättekonkurrens situation att jag kommer upp som en akademispelare. Det är väldigt många steg uppåt rent kvalitetsmässigt, men jag är redo att ta den fighten och att utmana de spelarna i A-truppen att nej, här är ni inte säkra. Jag är hungrig. Utanför planen då, vad är det för kille då? Jag går ju sista terminen, nu börjar den idag på Virginska skolan, ekonomilinjen där. Så förutom att jag går i skolan där så är jag väl en kille som gillar att göra saker, hänga med vänner, men ändå och fotbollen såklart, men också prioritera skolan och inte glömma bort den. Att man har något att falla tillbaka på om det inte blir som man vill med fotbollen.
målbilden hela tiden för mig har varit att jag vill fortsätta min utveckling här i ÖSK, och det har inte varit något tvivel på att jag vill jag testa vingarna någon annanstans. Jag har varit ganska säker på att jag vill fortsätta här, och det har jag varit ganska tydlig med hemma och sånt där också. Jag har ju växt upp här. Moderklubben är ju ÖSK kan man säga. Jag började i Östrandby ute i Ekebyhallenby med några andra spelare här. Men sen gick jag ganska tidigt till ÖSK, så det har jag tagit mig igenom alla led förutom ett års uppehåll när jag var i Sturehof. Så det är väl det också en anledning att jag vill liksom ta mig hela vägen upp, och det har jag gjort nu. Fast jag inte är klar, så har jag ändå tagit mig till det sista trappsteget. Du har ju också under åren varit iväg på lite provspel i Benfica, Reading och Porto, va? Ja. Vad tar man med sig för erfarenheter från det? Dels det fotbollsmässiga, det är jättelärorikt att spela med ett av Europas bästa lag som Porto och Benfica. Porto hade vunnit UEFA Youth League där i 2019 var det. Så det var en jätteupplevelse rent fotbollsmässigt att få testa ny fotbollskultur, nya tränare, nya röster. Men också det runt omkring, det sociala och att man bor själv, och jag fick liksom klara mig själv för första gången i mitt liv. Och så det var också en jätteutmaning att klara av det och sånt där med språket och maten och kulturen och allt det runt omkring. Man pratar ju ofta om att det kan vara nästan lite farligt för unga spelare att göra de där stegen permanenta. Men facit i hand, jag sitter här och har skrivit på ett avlagskrav, det är klart att man är nöjd då liksom, att det kanske inte blev. Men just då, alltså när man sitter i Sverige, så har jag sagt att då är det lätt att säga att man vill utomlands, så att man vill testa vingarna. Men när man väl är där i situationen, då kanske man inte uppskattar situationen lika mycket som man har gjort det, eller som man borde ha gjort det i Sverige. Och att det kanske inte är jättestor skillnad med att spela i ett U19-lag i Benfica till exempel, och i ett A-lag i Sverige. Det är klart det finns skillnader, men det finns också likheter. Så när jag sitter här idag så känner jag att nej, jag är nöjd att jag sitter i ÖSK-tröjan och ska spela 2021 och 2022 och 2023 ÖSK. Förhoppningsvis blir det väl lite mer normalt sett till de här rådande omständigheterna jag lever i nu, men också ett år där jag kan utvecklas och bli en bättre fotbollsspelare och lära mig, och jag tar ytterligare kliv i min karriär och sånt där. Och förhoppningsvis kan väl klubben också ta steg, att rent kollektivt vi tar steg som trupp och lag. Noel, då får jag helt enkelt hälsa dig varmt välkommen då, fast du har varit i truppen länge nu, känns det som. Tack. Och lycka till den här säsongen. Tack så mycket.